Hejsan! Idag tänkte jag göra ett kort. Och jag tänkte använda mig av en kortskiss som jag kan flika in här. Jag kommer att göra kortet i en maskulin vintage-stil. Jag kommer att använda lite av Tim Holtz paper dolls. En bit papper från His and Hers 13 art. Också lite annat pappersrester som jag har. En sån här räfflad kardstock tycker jag är fin. Och lite kugghjul, för som ni ser på skissen så var det tre stycken snöflingor tror jag det är på skissen. Och jag tänkte ersätta dem med ett kugghjul. Och lite embossing och så här. Och kugghjulen, de har jag stansat ut i kartong och det är Tim Holtz Gadget Gears. Och så har jag förresten en svart kortbas. Och jag gör ju så alltid att första lagret mot kortbasen använder jag tejp. För att kortbasen inte ska bubbla sig på insidan. Jag använder ett bra lim, men för säkerhets skull så gör jag det på det här viset. Detta här är då dubbelhäftande tejp, så man tar bort skyddspappret. Men jag litar inte bara på tejp. Gamla fotoalbum där man har haft tejp i. Plötsligt så lossnar allting. Så jag sätter lite, bara duttar med blött lim. Och så sätter vi ner den förhoppningsvis i mitten någonstans. Så. Och sen har jag då lite pappersremsor. Så jag tänkte den kunde man ha där. Och sen så klipper jag bort den biten. Så jag kan sätta den så. Och så sätter jag den lite sådär. Nu börjar jag spela in i sån här snabbinspelning och sätter på lite musik som ni kan lyssna på.